Tack så mycket. Vad roligt att se er alla här ikväll igen. Kanske till och med några nya. Är det någon som inte har varit med här förut? Kanske, ja. Jag ska väl inte knyta an så mycket till som är sagt, så det ska nog gå bra att haka på här också. Det här blir en tung afton, alltså det blir väldigt mycket tankarbete här för att hänga med. Jag hoppas ni klarar det. Min fru får ju lyssna på det här när jag förbereder mig. Och hon säger, det där kommer de inte att förstå. Jo, men finnarna, de är kluriga, säger jag. De tar nog det här. Vi får se hur det går. Jag börjar med ett citat av George Wald. Han var en Nobelpristagare från 1967. Han sa så här, det rimliga var att tro på spontant liv, för det enda alternativet vore att tro på ett ingripande av en övernaturlig skapare. Det finns inget tredje alternativ. Av den anledningen valde många vetenskapsmän för 100 år sedan att betrakta tron på spontant liv som en filosofisk nödvändighet. Alltså, det finns bara två alternativ. Och ska man vara forskare idag så får man, när man börjar sin karriär, egentligen inte tro på skapelsen, för då kommer man inte framåt. Han är också pappa till det här ologiska uttalandet. Man behöver bara försöka sätta sig in i vilket enormt företag uppkomsten av spontant liv skulle vara för att inse att spontan tillkomst av liv är omöjligt. Alla forskare säger det är omöjligt. Men likväl, vi är ju här. Det måste ha hänt, och eftersom Gud inte får finnas, så måste det ha funnits en annan väg. Spontant liv. Han var också pappa till det här. Han sa, det är tiden som är hjälten i sammanhanget. Vi har att göra med en tid i storleksordningen 2 miljarder år. Och det vi betraktar som omöjligt på grund av de forskningsresultat vi har, det blir meningslöst i det här sammanhanget. Med så mycket tid till förfogande blir det omöjliga möjligt. Det möjliga troligt och det troliga så gott som säkert. Vi behöver bara vänta. Tiden själv utför miraklen. Har ni varit med om att någonting blir bättre med tiden? När ni lämnar det. Ni lämnar en bil stående. Eller vad som helst stående. Blir det bättre när man lämnar det? Nej, jag tror inte det. Vi måste börja och skaffa oss lite begrepp så att vi förstår vad vi ska prata om. När vi tänker på gener och DNA så ser ni här, baspar förekommer lite grann i det jag ska säga här. Det är alltså ena halvan i en sån här stegpinne. Man kan tänka sig en stege som ett vriden. Och en stegpinne har alltså två delar. Bägge delarna är en bas och de sitter alltid ihop i ett par. Och då kallas det för baspar. Det där kallas för en nukleotid. Och det där är alltså en bas. Och när man då tittar på vad de heter, de här baserna, så är det adenin, thymin. Och i RNA så heter den uracil, guanin och cytosin. Och de är alltid parade så att A sitter alltid ihop med T. Ett G sitter alltid ihop med ett C. Så därför så är de en spegelbild av varandra, de här två delarna av stegen. Ska vi komma ihåg. Och det här är ju det mest komplexa lagringssystem för information som man känner till i hela universum. Den här DNA-molekylen. Oerhört tätt packat blir det. Människans DNA-sträng i en cell, om man sträcker ut den, blir 2 meter. Men den är så tunn så man ser den ju inte. Men om man skulle ta DNA ifrån varje cell i vår kropp och lägga det på en lång rad, hur långt tror ni man kommer? Om du kunde ta ut den här DNA-strängen ur varje cell i din kropp, för den finns ju i varenda cell. Och så lägger man den på rad, alltså de här strängarna, den ena efter den andra. Hur långt kommer vi? Från en människa, ja. Alla celler från en människa. Ja. Ja, man måste ut i rymden för att det ska bli någonting att mäta.
Vi får passera månen, vi får fara till Jupiter 60 gånger till Jupiter. Så det är väldigt litet. Och den här spiralen ligger ju inte i en enda stor mask, utan den är ju uppdelad i kromosomer. Och dessutom så inuti cellen, de här kromosomerna ligger inte huller om buller, har man ju kommit på. Men vi hinner inte gå in på det här ämnet. Men ni ser den här färgade bilden här med massa siffror. Vi har ju 23 stycken kromosompar. Och här har vi numren 1 till 22. Och sen har vi då Y och X-kromosomen. 21. Och de vänder alltså den sida som andra maskiner ska komma åt, lägger den utåt cellen, så att de här maskinerna som ska kopiera bitar ur DNA kommer åt just vad den behöver. Så om det här sitter i en levercell, så är det andra saker som behövs än om det sitter i en hudcell. Så det är otroligt raffinerat gjort. Och här är en bild, jag tänkte jag ska bara kort beröra det här med epigenetik. Ni ser här hur vi har en X-kromosom i botten här, och så ser man att det är en lång, lång, lång sladd. Den är alltså upplindad på den här kromosomen så här. Och då kan man se den under ett mikroskop, ett vanligt ljusmikroskop. Men den här strängen ser man inte. Den här strängen, den lindas runt något som man kallar för histoner. Och här ser ni att det DNA som finns på strängen när den är lindad runt en histon, det är oåtkomligt. Alltså, även om vi har en gen så blir den inte kopierad. Den kommer inte till användning. Den är alltså avstängd, kan man säga. Medan då här ser ni att det är ett rött avsnitt här borta. Här är DNA åtkomligt. Genen är aktiv. Och det är ju så att man har kommit på att till och med det vi tänker, inte bara det vi äter och hur vi lever, men hur vi tänker, kan påverka de här faktorerna som sätter igång och rullar upp en gen så att den stängs av, eller rullar på en annan gen. Jag har bilder som kan visa hur två grupper av människor med olika livsföring, med samma sjukdom, hur de förändrar sina gener beroende på hur de lever. Så det är otroligt raffinerat gjort. De här basbitarna här, de är kombinerade i grupper om tre. Och de här tre grupperna bestämmer, de kallas för en kodon. De bestämmer vilken aminosyra som ska utväljas i det protein som ska göras. Eller vilken annan kod som styr saker och ting i cellen ska ha. Det centrala dogman i molekylär biologi ser ut så här då. Här har vi då en gen. Och den kopieras av RNA. Och blir ett meddelande RNA. Och den går ut ur cellkärnan och blir översatt i proteiner, de här polypeptiderna, proteinerna. Man kan se det så här också. Här har vi cellkärnan och här har vi DNA. Det ligger där förpackat, men vissa delar kan då skrivas av. Transkription. Och här sker också en behandling av det här som har kopierats. Sen skickas det ut ur cellkärnan och så hakar de här ribosomerna på och tillverkar proteinet som är definierat av det här meddelandet som skickas ut. Det blir sen skickat i en trummad som hjälper till att väcka det som det ska se ut. Och så får det handtag på det så att den här transportmekanismen vet vart den ska skicka. Den får ju en adresslapp också. Någon har ju beställt den här någonstans i kroppen. Och här måste jag visa också hur det här går till. Ni kommer kanske ihåg när man jagade generna, när man hade det projektet som hette HUGO, alltså Human Genome Project.
så funderar man ju hur många gener man skulle hitta. En gen definierar man som ett avsnitt i DNA som har en startsekvens och en stoppsekvens. Så att det där avsnittet mellan start och stopp går igenom ribosomen och tillverkar ett protein. Det kallar man för en gen. Och man blev ju så förvånad, för hur många gener hittade man när man väl var färdig? Man hittade bara 20-25 tusen stycken. Man är inte riktigt färdig än. Men det ligger i den storleksordningen, 20-25 tusen stycken. Men vi har ju långt över 100 tusen proteiner som ska göras. Så hur gör man dem då? Jo, då har man kommit på att när den här genen, den består av det som kallas för exoner och introner. Och inuti cellkärnan så blir alla intronerna bortsorterade innan den går ut och ska användas i ribosomen för att tillverka ett protein. Och det som man har kommit på nu är att i det här fallet, nu har vi plockat bort bägge intronerna och vi har exon 1, 2 och 3. Så det här är ju då ett recept på ett protein. Men det kan också se ut så här, att han tar bara exon 1 och exon 2. Eller han tar exon 1 och exon 3 för att tillverka ett annat protein. När man ser det så här så ser man att det kan bli en förfärlig mängd olika proteiner av en enda gen. Det blir inte bara ett enda protein. Så det här var en ögonöppnare. Och här har man lyckats att fånga det här på bild också. Den här röda masken här, det är alltså meddelande RNA. Och de här vita kulorna, det är den här ribosomen som är en sån fantastisk maskin att de har inte lyckats att göra den syntetiskt än. De har försökt. Och det här gröna, det är proteinet som då specificeras av den här röda masken här. Så det är inte bara en ribosom som hakar på här, utan den producerar hela tiden protein. Och är det så att ingen har beställt det här proteinet så monteras det ner igen till sina beståndsdelar. Så att maskineriet går och är alltid berett. Så när kroppen ropar på mer av något protein så skickas det iväg. Då får den en adresslapp på sig och så skickas det iväg. Jag jämför det här med datorer. Alltså, det är en förfärlig mängd kommunikation som pågår in i cellen. Och en dator kan ju skicka ett meddelande till en annan dator. Säg hej. Och datorerna, de kommunicerar med nollor och ettor bara. Och här har vi åtta stycken siffror. Så början på meddelandet är 1. Och så är det E. Det är H menar jag. H, E, J. Och slut på meddelandet. Allting har en kod. Alla bokstäver har en kod. Alla siffror har en kod i nollor och ettor. Och jag tror vi ska hoppa över det här för det blir för komplicerat. Vi går till ribosomen då. Här har vi cellkärnan med DNA. Och den skickar alltså ett meddelande. Den blir kopierad. Skickar ett meddelande till ribosomen för att den ska göra någonting. Och en sån här grupp med 3 stycken aminosyror. 3 stycken nukleotider, förlåt. Det här är alltså en aminosyra, men i det här fallet är det också en startkodon som säger nu ska du starta att tillverka. Och det här är då en aminosyra, en annan aminosyra och en tredje aminosyra. Där är stopp, där ska du sluta tillverka. Så när ribosomen kommer att tillverka ett protein med aminosyrorna lysin, fenylalanin, alanin och prolin. Vi förstår ju att det är väldigt viktigt att de här delarna i cellen förstår varandra när de pratar med varandra. När de skickar sådana här meddelanden. Och jag ville ta det här exemplet. Om du vill öppna Vasabladets webbsida som har adressen då onlinevasabladet.fi så trycker du där. Det fungerar jättebra. Men om du skulle skriva ett komma istället för en punkt där så förstår inte din dator vad du vill. Utan då säger jag så här, oops, internet kan inte hitta Vasabladet, komma, fi. Så dömer en dator alltså. Och i kroppen är
finns det en stor tolerans mot variationer, men det finns ju gränser också. Man kan inte gå hur långt som helst, så förstår inte kroppen vad den ska göra och meddelar att bli muterat, säger vi. Det finns en mängd med höna och äggproblem i det här med tillkomsten av liv. DNA, alltså den här informationsbäraren, kan ju inte fungera utan ett hundratal av redan befintliga proteiner. När DNA ska läsas så är det ju en mängd olika enzymer som dels ska öppna strängen där, ska kopiera den och göra RNA av den. Var kommer de ifrån? Det är proteiner som är kodade i DNA. Alltså när man biter sig själv i svansen här. Eftersom var och en av dem behöver den andra, så måste en godtagbar förklaring till livets ursprung förklara ursprunget till den andra komponenten. De måste ha kommit till samtidigt. Det går inte i sekvens det här. Ursprunget till den genetiska koden ställer oerhörda olösta problem i dagen. Den kodade informationen i nukleotidsekvensen är meningslös utan ett översättningsmaskineri. Men specifikationen i det här maskineriet är ju själv kodad i DNA. Så det innebär, utan översättningsmaskineriet är informationen värdelös, och utan den kodade informationen kan översättningsmaskineriet inte tillverkas. Så det är en paradox av höna och ägg, och försök att lösa det har hittills varit ofruktsamma, säger John Walton. En analogi. Du får ett sånt här minne, ett statiskt minne. Det är som en hårddisk fast den rör sig inte. Och där är en kodad information. Och den beskriver hur du kan bygga en ny supercomputer med ännu okänd teknologi. Problemet är att det är bara den där computern som du här ska bygga som kan läsa minnet. Du kan ju inte riva bort locket där och läsa vad det står där. En omöjlighet alltså. I 13 års tid har det varit utlyst ett pris på $1 miljon till den som kan komma med en vetenskapligt accepterbar idé till hur livet kom till. I fjol fick jag se, till min förvåning, så beslöt styrelsen att man skulle suspendera priset. För att under de 13 år som gått sedan man först utlyste det här, så har inget bidrag ännu klarat av ens den första granskningsnivån. Alltså ingen har släppts vidare till den andra granskningsnivån. Ingen har tagit sig an, och än mindre försvarat på, något av de frågor som man ställde innan man utlyste det här priset. De flesta av dessa frågor rörde sig kring problemet: hur gick det till att den livlösa naturen, som den var innan det fanns liv, bestämde eller programmerade den första genuppsättningen? Och de säger här att litteratur i ämnet fortsätter att undvika och ignorera det här problemet. Eller snarare sett, man sopade medvetet under mattan. Det är alldeles för svårt. Och det är klart att någonting som är omöjligt kan man ju egentligen inte beskriva, kan man det? I vetenskapliga termer. Man måste ju då berätta en skön historia som låter som en saga, och den kan vara trevlig att lyssna på. Och det är sånt vi får matat till oss när det gäller det här ämnet. En av de världens främsta experter på livets början, Stuart Kaufman från University of Calgary, han säger så här: någon som påstår sig veta hur livet startade på jorden för 3,4 miljarder år sedan är antingen en dåre eller en skojare. Ingen vet. Och den här mannen, Richard Dawkins, kanske ni känner igen. Han blev ju intervjuad av Ben Stein i den här filmen Expelled. Och då säger Dawkins: vi vet vilken sorts händelse måste ha varit för att starta livet. Det var den första
ursprunget till den första självkopierande molekylen. Då säger Stein, hur kom den till? Dawkins sa, vi vet inte det. Så du har ingen aning om hur det startade? Nej, säger Dawkins, så det har ingen annan heller. Så ingen vet. Så jag tittar lite grann på de miljö- och byggstenar som behövs för att det ska bli ett maskineri. Och då ska vi titta på det här schemat. Ni ser att här står det ursoppa till vänster. Och så står det då en elementär urcell här till höger. Och det är de här stegen som man nu känner till att man måste förbi för att komma därifrån och dit. Och så ser ni att det är en mängd frågetecken här. Alltså, de här frågetecknen representerar sånt som man inte har någon aning om hur det går till. Och här är det tre stycken block, monomerer, alltså det är det första steget. Polymerer, det är när de här monomererna knyter sig samman i långa kedjor. Och sen är det då maskinerna, när de här polymererna kopplar ihop sig till fungerande maskiner. Och till det så behövs det aminosyror, och det kan man ju se som legobyggbitar. De här polymererna kan man då se som grupper av sammansatta aminosyror som har en funktion, men de behöver mera hjälpare för att det ska bli ett helt system. Och maskinerna kan man då se som en hel legobyggsats med någon liten truck och människor och transportsystem, och de arbetar ihop för att det ska bli en funktion av det hela. Och vi ska titta lite grann på det här med aminosyrorna och på proteinerna. Jag tror inte vi hinner gå in så mycket på den genetiska koden egentligen. Vi får se hur långt vi hinner idag. Och då börjar vi här med det man kallar för polykondensation. Alltså när en DNA-sträng ska bli en sträng. Och vi vet ju att den här DNA-strängen är vriden. Den måste ha byggbitar som bara är av höger sort. Det finns två varianter, nämligen vänster och höger socker. Och DNA-strängen är gjord av bara högervridande socker, så att den här ska gå åt samma håll. Den kan ju inte helt plötsligt ändra riktning. Så här har vi då bitarna som ska sätta sig ihop. Så där. DNA-polykondensation kallar man det. Och när det gäller då proteinerna så har vi aminosyror här som ska sätta sig ihop i långa kedjor. Och även de har höger- och vänstervarianter. Men där är det bara den vänstervridande varianten som finns i våra kroppar. Gör man sån här polykondensation i ett laboratorium så får man en mängd produkter som inte passar till att bygga kedjor av. Och det innebär att man får korta snuttar, man får inga långa kedjor. Man vet inte hur det ska bli en sån där anrikning av just bara den sorten som man ska ha. Och vi ska titta lite grann på det kombinatoriska problemet, och här måste vi då öva oss i lite räkning först. För att ni ska förstå vad jag menar. Många av er är säkert jättebra, men det kan finnas någon som inte har räknat så mycket. Vi ska räkna ut sannolikheten för att 19 aminosyror som ingår i hemoglobin hamnar i rätt följd. Och då vet jag ju att i Finland placerar man sig högt på PISA-studierna. Och de kan säkert räkna. Få höra då. Nu ska vi bara lägga ihop tal här. 1000 plus 40 är 1040. Plus 1000 är 2040. Plus 30 är 2070. Plus 1000 är 3070. Plus 20 är 3090. Plus 1000 är 4090. Plus 10 är... Ja, det finns. Det finns någon som kan räkna här. Då får du berätta för de andra hur det går till. Det är nämligen så att hjärnan spelar oss ett litet spratt här.
När jag såg det här första gången så fick jag det till 5 000 också. Men jag måste säga att jag har, medan jag jobbade så provade jag det här på kineser, på alla sortens folk runt världen. Och alla kommer till 5 000 utan ett undantag. Men de flesta finnarna som jag provar på, de räknar 4 100. Så att det är någonting med er här. Och så måste vi gå igenom vad potensräkning är, om det är någon som inte vet det. För min fru, hon säger det, att det där förstår ingen. Istället för att skriva 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 så skriver man 10 upphöjt till 5. Som då är 100 000. Alltså 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10, det är 100 000. Och då skriver man så där. Och man förstår ju att om man ska skriva 10 gånger 10 många gånger, till exempel 45 gånger, så blir man trött i handen. Då är det bättre att skriva 10 upphöjt till 45 istället för att skriva 10 gånger 10 45 gånger. Och står det här stora talet i nämnaren, då skriver man ett minustecken framför exponenten. Och när man multiplicerar två sådana här tal, 10 upp till 5 gånger 10 upp till 6, som då är 100 000 gånger 1 000 000, så lägger man bara ihop femman och sexan här, då får man 11. Och 10 upp till 11. Och dividerar man två sådana här tal med varandra, så ser det ut så här, 10 upp till 6 över 10 upp till 5, så tar man 6, 6 minus 5 är 1, så 10 upp till 1 står där då, 10. Det är allt vi behöver veta för att klara av den här sannolikhetsberäkningen som kommer här. Hemoglobin är ett medelstort protein med 574 ingående aminosyror. Men det är bara en sekvens av de 19 beståndsdelarna som är rätt. Men det finns ju en otrolig mängd med felaktiga kombinationer. Och vi börjar med ett enkelt problem, en sån enarmad bandit som har tre fönster. Och där finns det tre föremål. Första positionen kan jag få ett äpple, jag kan få en banan eller jag kan få ett körsbär. I den andra rutan kan jag få ett äpple, banan eller körsbär. Och i tredje rutan kan jag få äpple, banan eller körsbär. Så hur många möjligheter har jag här? Jag har 3 gånger 3 gånger 3 som är 27. Så min chans att få 3 körsbär i rad när jag drar det här handtaget, det är alltså 1/27. Det är bara en av de möjligheterna som blir ett körsbär, 3 körsbär i rad. Tänk dig nu att nu har du 574 aminosyror som är byggda av 19 av de 20 olika typer av aminosyror som finns. Så vi kan se det som vi har 20 stycken burkar och det är en aminosyra i varje burk här. Och så ska vi ta ena burkar. Vi vet inte vilken. Vi ska göra det här på måfå nu. Och så sätter vi den. Vi bygger ett halsband med 574 pärlor, säger vi. Men vi vill ha de pärlorna i rätt ordning. Så nu har vi 574 positioner helt plötsligt här. Och så tar vi den första positionen. Jag har 20 burkar att välja ifrån, så jag har 20 möjligheter där. Den andra kulan jag ska sätta dit har jag också 20 burkar att ta ifrån. Den tredje och så vidare. Och den 574 har jag också 20 val. Och det blir då 20 gånger 20 gånger 20 gånger 20 gånger 574 gånger. Och det skriver man så här då. 20 upphöjt till 574. Men vi är van att tänka i 10 potens. Så det är då 10 upphöjt till 747. Så min chans att få en rätt hemoglobin med slumpens hjälp, hur stor är den? Vet ni att när man uppskattar hur många elementarpartiklar det finns i hela universum. Vi pratar om elektroner och atomer och protoner och neutroner och sådana saker. I hela universum. Där det finns miljarder galaxer med miljarder av stjärnor i. Det är bara 10 upphöjt till 80. Och här pratar vi om någonting som är 10 upphöjt till 747. Jag har sett några fåfänga försök att slingra sig ur det här greppet.
Det här togs upp på 60-talet av forskare i ingenjörsvetenskap och i matematik som sa att biologerna verkar ju liksom inte kunna räkna. Så de satte sig samman och diskuterade det här och sa att det finns ju ingen chans. Ja? Mm. Räknas inte då liksom människans egna partiklar med i det där? Jo då, det kan du göra. Du vet att det här, 10 upp till 747, det är antalet möjligheter. Det är inte antalet partiklar. Nej. Ja, så att någon har liknat det här vid att man samlar lite timmer och glas och cement och så sätter man eld på stubinen och ja, får man ett hus. Det ska vara en smäll där. Jag hade inte på högtalaren. Där. Och det är klart att evolutionstroende säger om den här illustrationen att den inte är representativ för naturligt urval, natural selection som det heter på engelska. Naturligt urval är en process som tar små steg. Men som vi har sett, det är så många saker som måste hända samtidigt. Det finns inte en sån process som bygger liv. Så på komplexa system fungerar inte det här stegvisa förbättrandet. Så där nu ska vi se vad Dr. Ax har gjort. Och det är nu det börjar bli svårt. Han tittade på vad som behövs för att konstruera ett väldigt kort protein med 150 aminosyror slumpmässigt i en ursoppa. Och han tog då upp de här problemen. Alla aminosyror måste binda varandra med en peptidbindning. Om de inte gör det så kan de inte väckas ordentligt. Men när man gör det här i ett laboratorium så inträffar peptidbindning och icke-peptidbindning ungefär 50-50. Så sannolikheten är en halv att två aminosyror ska koppla med varandra med en peptidbindning. Jag går inte in på att visa hur de ser ut. Så att när fyra aminosyror fäster med varandra så är det endast en halv gånger en halv gånger en halv. Alltså en åttondels chans att de har gjort det med en peptidbindning. Så om vi nu tar 150 stycken aminosyror och ska sätta ihop dem med peptidbindning, så blir det en halv upp till 149. En halv upp till 149. Och det kan man då räkna om hur stor är potensen för 10. Det är 10 upp till 45. Men det är ett villkor till. Vi sa att det fanns två varianter, höger och vänster, av de här aminosyrorna. Och kroppen använder bara vänsterformen. Så hur bär sig naturen åt för att sortera bort alla högerformer när de ska sätta sig ihop? För när man gör det här då i icke-levande miljö, alltså i laboratorier, då sker det här ungefär 50-50. Att man får hälften höger, hälften vänster som sitter ihop. Och när de sitter ihop så, då kan de inte koppla med varandra som de ska. Det blir inga riktiga protein. Så här har vi en faktor på 10 upp till 45 igen. Så det blir bara värre. Chansen att få 150 aminosyror med rätt form i en kedja. Och så nu ska vi lägga ihop. Vi såg att när vi ska ta 10 upp till 45 gånger 10 upp till 45. Då lägger vi bara ihop potenserna. Då får vi 10 upp till 90. Och redan här är vi uppe i ett tal som är långt mer än alla partiklar i universum. Det är redan kört för ett evolutionsscenario. Men det värsta problemet är, som vi tittade på med hemoglobinet, att få de här i rätt ordning. Och vad Axa har gjort, han har undersökt hur många kombinationer finns det så att 150 aminosyror blir ett fungerande protein överhuvudtaget. Och det är den beräkningen som vi ska ta fasta på. För att om man räknar rakt upp och ner så skulle det bli en faktor
10 upphöjt till 195, alltså en tjugondel upphöjt till 150. Eller en chans på 10 upphöjt till 195. Men vad han räknade ut här, han såg vad kan bli protein och vad kan inte bli protein som fungerar. Och han kom fram till en siffra, en chans på 10 upphöjt till 74. Så nu kan vi, då har vi tittat först på det här. Varför valde han 150 aminosyror långt protein? Här ser vi antal aminosyror. Här står det mindre än 50, 51 till 100, 100, 1 till 150. Men det finns alltså långa proteiner också här borta. 30 000 aminosyror långa. Alltså det är som ett halsband som har 30 000 pärlor på sig som ska sitta i rätt ordning. Men vi ser att här finns det ungefär 100, 1 miljon sådana här proteiner. Så det är ett vanligt protein. Så därför valde han just den storleken. Om vi nu sätter ihop det här, peptidbindning, en chans på 10 upp till 45, bara vänstertyp, en chans på 10 upp till 45, 150 aminosyror i rätt ordning, en chans på 10 upp till 74, sammanlagt en chans på 10 upp till 164. Och vi pratar om ett väldigt kort protein. Vi pratar inte om några långa proteiner på 30 000. Man måste ju ha förfärligt stor tro för att tro att slumpen ska fixa det här. Ja. William Dembski, han har räknat ut om det överhuvudtaget skulle vara teoretiskt möjligt. Han tog hela universum till hjälp och all tid som finns och alla rörelser som finns. Och se, kan vi åstadkomma så här många händelser överhuvudtaget? Under hela de här 14 miljarderna år som universum påstås ha funnit. Eller 13,5 miljarder år. Parameter 1. Hur många partiklar finns det som överhuvudtaget kan göra någonting? 10 upp till 80 stycken. Det är många det. Den andra parametern. 13,5 miljarder år. Och så räknar vi om det i sekunder så blir det 4 gånger 10 upp till 17 sekunder. Man ser det att man skulle tänka 10 upp till 17, det låter inte så mycket, men det är faktiskt inte mera tid som har gått. Ljusets hastighet är det snabbaste vi känner till idag. Den är 3 gånger 10 upp till 8 meter i sekunden. Då kan man, och så är det då avståndet, quantum space eller Plancklängd. Det är alltså det kortaste avstånd som en partikel överhuvudtaget kan röra sig för att åstadkomma någonting. Man kan tänka sig en elektron som byter bana i en atom. Det är ju förfärligt kort avstånd. Och den är, ser ut sådär, 1,6 gånger 10 upp till minus 35. Ja, hur lång tid tar det för ljuset att gå där det lilla korta avståndet som är det kortaste avstånd man känner till där överhuvudtaget materie kan förflytta sig? Jo, man använder formen tid är sträcka genom hastighet. Och så räknar man ut det här och då får man 0,5 gånger 10 upp till minus 43 sekunder. Det går väldigt fort alltså. Och med den här vetskapen så kan man beräkna antalet teoretiskt möjliga händelser i hela universum sedan den förmodade tillblivelsen. Per sekund högst 10 upp till 43 händelser. Antalet partiklar gånger antal sekunder gånger andra händelser per sekund, då får vi 10 upp till 140. Så jämför vi då det med sannolikheten eller antalet möjligheter att göra 150 aminosyror långt protein av 20 olika aminosyror. Och så jämför vi talet 10 upp till 164 med talet 10 upp till 140, så ser vi att det är en faktor 24, det vill säga 10 upp till 24 emellan dem. Det är så här mycket. Gick det hänga med i det här överhuvudtaget? Vi sa oss, ta inte med det där. För det... Men jag är så fascinerad, för jag tycker det här är, du säger att jag har kallat det för dödsstöt här, för att man kommer inte över det här problemet.
Ja, hur stor är då sannolikheten för att den svit av proteiner som behövs för liv skulle ha tillkommit med hjälp av slumpen? Ja, det finns de som har försökt att räkna ut det här. En chans på 10 upp till 41 000. Jag tror det var professor Hoyle som gjorde det för många år sedan. Hela universums resurser är inte ens en droppe i havet. Det var en datorexpert som sa att en modern dator, om den bara fick uppgiften att räkna nollor och ettor hela tiden sedan universums tillblivelse under 14 miljarder år, och vi vet att en dator tickar ganska fort. Vi trycker på här så har han räknat ut stora tal. Alltså det går ju med miljoner i sekunden. Och han sa det, de skulle bara hinna till 10 upp till 120 under 14 miljarder år. Så vi ser att de här talen, frugan hon säger det, så fort du lämnar 1 miljon så spelar det ingen roll för mig. Men man kan inte föreställa sig så här stora tal. Ja, Jonas. Ja, det blir det. Varje gång den ökar alltså. 10 upp till 121 är 10 gånger mer än 10 upp till 120. Så rent vetenskapligt kan man fastställa att den mekanism som våra läroböcker säger förklarar härkomsten, den fungerar inte. Livet har inte uppstått i en förbiotisk soppa, och det har inte uppstått med hjälp av slumpen och naturligt urval. Och det här fastställde man redan 1963. Det publicerades en artikel i tidskriften Nature av en Mora, långt innan man visste hur komplicerad cellen egentligen var. Men tar du en lärobok idag, här är det Naturkunskap A. Där står det, sida 27. När livsmiljöerna på jorden förändras kommer de djur och växter som lever där att anpassas genom det naturliga urvalet för att klara av sin nya omgivning. På detta sätt har livet genomgått en evolution. En långsam utveckling från enkla celler, encelliga organismer till mer komplicerade. Evolutionen har varit långsam, men tid är något som planeten jorden och livet här alltid haft gott om. Vi ser här igen hur viktig tiden är i den här tankebyggnaden. För utan tid är man ju helt förlorad. Och även med 14 miljarder år så är man helt förlorad. Så vi kan säga att det stämmer inte. En annan lärobok, Liv i utveckling, säger så här. Atomer och enkla gasformiga molekyler, vatten, ammoniak och andra ämnen slöt sig samman till organiska föreningar, bland annat aminosyror. Livet och den därpå följande biologiska evolutionen inleddes kanske, tillåter man sig faktiskt skriva, med att aminosyror, proteiner och andra viktiga organiska ämnen i ursoppa slöt sig samman till celler. Det här är en saga. Och den ska man egentligen inte berätta för barn, för det är en saga för vuxna. Vi vet sedan länge att det här är en lögn. Varför står det fortfarande i våra läroböcker? Under rubriken Experiment avslöjar livets början skriver man om det här försöket som Stanley Miller gjorde 1953. Där står det: försöket visar att bara det finns aminosyror är inte steget långt borta till en av cellens byggstenar, proteinerna. Och den här beräkningen vi gjorde visar att det finns inte en chans. Vi vet att chansen att forma ett funktionsdugligt protein med slumpens hjälp är obefintlig. Och det blir inget protein som väcker sig som det ska utan hjälp av en ribosom och utan hjälp av en sån här trumma som den går in i och bucklas till. Varför står det här fortfarande i våra läroböcker? Tänk på det. Svåra delen, tror jag, nu. Ska ta ett exempel här. Var går gränsen för rimlighet? Caputo, en kanslisekreterare i Essex i Amerika, blev fälld för att ha manipulerat lottdragningen om vilka kandidater som skulle komma överst på röstlistan. Det republikanska partiet stämde Caputo. Caputo var demokrat.
Så republikanerna stämde honom för att ha fuskat med lottdragningen. Men vad hade hänt? Jo, en demokrat hade hamnat överst på listan 40 gånger av 41 möjliga. Domstolen kunde fastslå att den här chansen att en demokrat skulle, när du stoppar ner handen i den där grytan och väljer en sedel, att det skulle stå demokrat på 40 gånger av 41 möjliga, den chansen var 1 på 50 miljarder. Eller 2 gånger 10 upp till minus 10. Men om vi jämför med den här, de sannolikheter som vi har pratat om i den här genomgången innan, så hade ju här en jättestor chans. Men domstolen kunde ändå säga att det är omöjligt. Varför säger nu inte domstolen när de dömer emellan de som tror på skapelsen och de som tror på evolution? Varför är de inte lika öppna och döma och säga ni får inte undervisa det här som är en sån lögn? Då är det helt plötsligt en möjlig teori. Domstolen fann Caputo skyldig. Man var övertygad om att utfallet inte kunde ha åstadkommits med slumpens hjälp. Men en chans på 50 miljarder är en otroligt hög sannolikhet i jämförelse med vad vi har pratat. Vi sa ju här, en chans på 10 upp till 164. Vi kan inte ens uttala det talet på ett naturligt sätt. Det finns inget praktiskt exempel som jag kan illustrera det med. Jag kan ta och illustrera vad sannolikheten är att en chans på 10 upp till 15. Alltså ungefär den chans, den är lite mindre än vad den här Caputo hade, att 40 av 41. För det var 10 upp till 11 det. Men 10 upp till 15. Sveriges yta är så här stor. Finland ungefär 30 gånger, eller det är ungefär 30 gånger större än Finland. Om du täcker hela Sverige med en kronor, över sjöar och överallt i ett lager, det blir ungefär 1000 biljoner eller 10 upp till 15 kronor. Så blir det för ögonen och du får gå eller flyga eller åka hur länge du vill till dess att du tror att du står över den krona som är stämplat 1927. För alla andra står det 1966 på. Så böjer du den ner och tar upp den kronan med förbundna ögon. Och så tar du bort binden. Har du då den krona som det står 1927 på, då har du gjort det med den där sannolikheten. En chans på 10 upp till 15. Ja, det är inte speciellt stor möjlighet. Så rent matematiskt kan man ju fastlägga att slumpen inte kan skapa något som har med livsduglighet att göra. Och ändå har vi långt ifrån visat alla svårigheter. Den genetiska kodens konstruktion bjuder på överraskningar. Jag ska visa en kort film ifrån det här ENCODE-projektet. Efter det man kartlade människans genuppsättning eller arvsmassa, så ville man ju få reda på hur fungerar det här nu? Hur blir proteinerna gjorda och vilka funktioner har de? Och det har man gjort i 10 år, så har man studerat det här. Och här ser ni de här pärmarna, det var det jag ville säga. De här pärmarna, ni ser någon nummer på dem. Det står 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare. Om det står 11 på pärmen, så är det alltså från kromosom 11. Så det behövs så här många pärmar för att skriva ut i små liten text A, G, C, T, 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 A, G, C, A, T, C, G, som vi ska se i den här filmen. Så har vi 23 kromosomer. A decade ago, scientists broke down the 3 billion letters in an average human genome. Now they're trying to translate those letters into a comprehensive instruction manual for building a person. This book is the result of the draft human genome. It was a great achievement back in 2000, but it's just a set of boring letters, A, C, T, and G, and it goes on for a very long time. And what ENCODE is trying to do is bring this to life
These letters actually do something, they mean something. And ENCODE is the project that starts to get at this, starts to try and find some understanding for these letters. The aim of the ENCODE project is to characterize all functional elements within the human genome. And the consortium considers functional elements in very broad terms. So these include the genes, as we know them, the elements in the genome that encode proteins, but also all transcripts, so all of the RNA that comes off of the genome. And very importantly, the project aims to characterize the regulatory parts of the genome. Sometimes there are elements that switch genes on and off. Sometimes there are elements that pack up bits of DNA in appropriate ways. And there are probably things that we have no idea what they're doing, and yet they're doing something important. The ENCODE project has taken 5 years. It's involved hundreds of people, 400 on the main paper, many more across the other papers, and it's generated hundreds of terabytes of raw data. Now, that's a pretty large amount of data, but it's actually staggering not only in its size, but its detail. One of the fundamental things about making a creature as complicated as us is that we're made of many, many different types of cells. And those different cells use different parts of the genome. And it's always been a bit mysterious about what is it that switches things on and off. Now, what ENCODE does for 100 odd, 200, 300 different cell types is start to try and understand why is it your liver cell is different from your kidney cell. And so it's really a first view of that complexity that generates a human being. So a striking overall result that the ENCODE project reports is that they can assign a function, a biochemical function, to 80% of the human genome. The reason why this is striking is because not such a long time ago we still considered that vast proportion of the human genome was simply junk, because of course we know that it's only 3% that encodes proteins. It's very hard to get over the density of information. I think previously people thought that the genome was quite a well-organized place with these genes that had kind of discrete places and a discrete, quite sedate choreography. But that's just not what the data says. The data, it's like a jungle of stuff out there. There are things that we thought we understood, and yet it's much, much more complex. And then places of the genome that we thought were completely silent, and they're teeming with life, they're teeming with things going on. We still really don't understand that. But there's this big shift towards this detail and scale. Human genetics has told us quite a bit about which areas of the genome are associated with human disease. The frustration has been that most of these areas fall in non-coding parts of the genome. These are parts of the genome which we knew until now very little about. And this is exactly where the ENCODE project comes in. You can now work from the ENCODE starting point and ask much more focused questions on precisely why is it that this particular set of genes seem to do something in the liver, what is switching it on and switching it off. And in particular, when it comes to disease, you may in fact not know the cell type that you are interested in. And ENCODE lets you find the cell type that is more associated with your disease. Detta faktum att de nu konstaterar att arvsmassan har betydelse upp till 80% har ju upprört väldigt många evolutionstroende. Därför att utan den här skräp-DNA som det heter, ni kanske har hört tidigare, så har man sagt att det är bara 2-4% av arvsmassan som har någon betydelse och resten är skräp. Och då tänkte man sig att det här skräpet, det var där som det hände saker och ting. Det var där som försöken pågick att göra nya gener, och när de var bra så kopplades de in i den där fabriken där de behövdes. Men nu har man ingen sån mekanism längre som man kan laborera med. Så man kan säga att det här var ju sista spiken i evolutionskistan. Utan skräp-DNA faller många evolutionslärans teorier. Ja, skapelsetroende har väl aldrig trott att det finns något som inte hade någon funktion. Vad man har pekat på, man har till exempel försökt att
ta bort bitar av DNA ifrån bakterier och sett om de fortfarande fungerar. Och det går att ta bort vissa bitar och bakterierna fungerar fortfarande. I alla fall så vitt man kan se. Men på det skulle jag vilja säga, man kan ta bort en arm på mig och jag fungerar ändå. Man kan ta bort två armar, man kan ta bort benen också, jag fortfarande fungerar. Men inte lika bra. Så det finns en hel del, vad ska jag säga, redundans och lyx i den konstruktion vi har. Jag tror att vi ska hoppa över det där. Förklara metamorfos ur evolutionens synsätt. Det är ju matematiskt och informationstekniskt omöjligt. En mask förvandlar sig över en puppa till en fjäril. Den här masken, den har en tuggande mun. Fjärilen har ett sugrör. Masken har några enkla ögon och fjärilen har två sammansatta ögon som kan se färg och ultraviolett ljus i nästan alla riktningar. Masken har inga riktiga ben. Fjärilen har sex segmenterade ben. Masken kan inte föröka sig. Fjärilen kan föröka sig. Masken kryper fram och fjärilen flyger. Jag tyckte det var då en grupp som har gjort en ganska bra illustration till det här som jag tänkte jag skulle visa. Die Puppe eines Schmetterlings verbindet zwei vollkommen verschiedene Lebensweisen. Es ist sowohl eine Brücke als auch eine Werkstatt, in der ein Typ Organismus in einen anderen verwandelt wird. Das Ausmaß dieser Verwandlung ist mit einem Ford Modell T verglichen worden, das sich plötzlich selbst eine Garage baut. Drinnen zerfallen die meisten Teile des Autos in Fragmente aus Metall, Gummi und Glas. Diese Stücke setzen sich dann selbst wieder zusammen. In Bauteile, die viel komplexer sind als alle die, die vorher im Modell T enthalten waren. Nach mehreren Tagen wird die Garagentür von innen aufgesprengt und ein vollkommen neues Transportmittel hebt ab in die Lüfte. Now an analogy. Natürlich. Ja. Jag tycker den säger ganska mycket, den där illustrationen, när vi kliver över i våran egen värld så ser vi, skulle vi ha en konstruktör som var förmögen att bygga en bil som kunde bygga sitt eget garage, plocka isär sig själv och sätta ihop sig till en helikopter sen, då skulle vi säkert ge honom ett Nobelpris eller flera. Men när naturen hittar på det här så tror man att det har skett utan intelligens. Ja, har det blivit klarare, jag tror. Ingen vet hur livet har kommit till utan skapare, men många vill inte att skaparen ska finnas. Men sunda vetenskapliga metoder säger man ju att man ser att en skapare är nödvändig. Ja, jag har en veckaklocka här för att kolla vad klockan är och det har gått en timme så vi skuttar till slutet istället. Och jag gör lite reklam för den här kursen. Den som vill läsa lite på djupet kan anmäla sig till en kurs som jag har ställt ihop. Det har tagit mig 1,5 år och man går ju inte på botten med allting för det. Men fördelen är ju att man kan ställa frågor, även om det inte är jag som är handledare här utan det är någon som sitter i Helsingfors. Så kan man då ställa frågor och få svar på de frågor man har. Kursen är kostnadsfri och utan förpliktelser. Och den är indelad på grund av, man kan väl säga, det här axiomet som vi pratade om häromdagen. Evolutionslärans axiom som säger att en människa
är en produkt av slump och naturligt urval under lång tid. Och då säger jag, hur många ben måste en kalv ha? Den måste ha minst 3 ben. Så då evolutionsläran, den vilar på de här 3 benen, tid, slump och naturligt urval. Så då går vi igenom de här ämnena och ser, kan tiden vara till hjälp för att skapa någonting? Kan slumpen eller naturligt urval skapa någonting? För att enligt evolutionsläran så samspelar de här 3 komponenterna och blir till en skapare av universum och liv. Fall rätt ben så trillar palmen kull. Det är vad jag skulle vilja visa med kursen här. Ni vet hur det började det här. Det var när ryssarna skickade Sputnik på 50-talet. Så blev amerikanerna lite grann tagna på sängen. Och då tog evolutionsmaffian tag i saken och sa, vi ligger efter i teknisk utveckling därför att vi fortfarande inte har en ordentlig evolutionsundervisning i skolorna. Och så i ett enda slag 1963 så ökade antalet ord i skolböckerna i Amerika från ungefär 2000 som eleverna fick per år till över 20 000. Och det här kan man se i statistik. Man kan se att skilsmässofrekvensen går upp, brottsligheten går upp. Allting som vi tycker är negativt ökade med den här ökade indoktrineringen i evolutionslära. Och det lustiga är att när muren till Ryssland föll så skrev en av de första evangelister som fick tillträde till den ryska marknaden, han kom från Amerika. Han skrev att en dag så satt på första bänk en hel rad med professorer från Moskvas universitet. Och det var sådana professorer i biologi och tillämpande ämnen som just lärde ut evolutionsläran. Så den här amerikanen frågade, varför sitter ni här? Jolan sa att vi vet vad som inte fungerar. Nu vill vi gärna höra om det finns någonting som fungerar. Ja, om det inte finns någon fler fråga så ska jag tacka så mycket för uppmärksamheten. Ja.